Den stora fördelen med profilrörsystemet D30 som vi använder här är att det är så mångsidigt. Vi behöver bara ett litet antal med några basförband. Den största tillgången är våra kursdeltagares hjärnor. Sedan kombinerar vi dessa hjärnor med produkterna från ITEM och resultatet blir otroligt kreativa lösningar. Under simuleringsarbetet här på vår verkstadsakademi producerar deltagarna ett skrivunderlägg med en miniräknare och ett stoppur på framsidan och en design på baksidan. Varje deltagare får en uppgift som ett led i simuleringen och den uppgiften förändras under seminariets lopp. Målet för deltagarna är att hålla kundens specificerade cykeltid för produktionen av skrivunderlägget. Vi specificerar inte hur mycket personal eller vilka lösningar som måste användas, utan detta måste deltagarna själva lista ut. När vi är framme vid sista delen av seminariet här så har deltagarna redan byggt tre delar i tre arbetsgrupper. Igår kombinerade vi dessa för att bygga en komplett U-formad cell som innehåller hela tillverkningssekvensen. Under de olika PDCA-cyklerna tas fler och fler delar bort för att optimera tillverkningscellen. Enligt min uppskattning så kommer ITEM att fortsätta understödja våra kurser genom att erbjuda våra deltagare specialistkunskaper. ITEM är också öppet för förslag från våra kursdeltagare för hur ITEMs produkter kan användas och omsätter sedan detta i praktiken. ITEM, Ihre Ideen sind es wert.